från filmens sköna värld. Jag till slut har blivit lärt den rätta rollen. Ut i detta vackra land tar man lagen i sin hand med pickadollen. Jag har äntligen förstått att det är Rambo som har lösningen på frågorna vi har. Ja, jag känner mig som Schadrack och Diambo. Man ska ge en smäll för varje som man tar. Genom serierutans bild är jag mindre tam än vild. Det ska vara macho. Lik Fantomen i sin dräkt, många näsor har han knäckt. Det verkar lacho. Jag är Zorro när han sköna damer fritar. Jag är häxan som gör dvärgarna till fem. Jag är Sluggo när han Lisa sprängt i bitar och sen skrattar lite grann och åker hem. He is a danger, he is a dangerous man. Ge mig en bösa, ge mig ett spjut, ge mig en rävsax, en tunna med krut. He is a danger, he is a dangerous man. Ge mig ett armborst, jag löser din kris så att du inte behöver polis. He is a dangerous man. Jag har sett på Rocky 2 i min nya video, han är så duktig. När han ryssen börjar slå blir jag i min ögonbrå så het och fuktig. I hans land som är den frie mannens hemvist går man obehindrad in i en affär där man köper korv och shampoo på en k-pist och får trygghet i sitt liv utan besvär. He is a danger, he is a dangerous man. Ge mig en lie, ge mig en grep, ge mig ett låsrö, ge mig ett rep. He is a danger, he is a dangerous man. Ge mig en fälla så gör jag en fin. Ge mig ett uppdrag så blir jag som Flynn. He is a dangerous man. Nu så går jag hit och nu så går jag dit och nu så går jag ut, ajö.